Oh, Samus chic. Nice. Vad fan? Får stänga ljuset. Hallå, är det någon i streamen som kollar? Kan du, eller kan någon säga något? We begin the match. Ah, ingen som kollar. Oh, ingen back here. Tjena Lucky. Vi har börjat bracket nu. Första matchen är Gröpet och Snow. Ja, det ska båda. Jävlar. Det var ändå rätt många som kom nu. Eller inte många, men helt okej. Typ 12 pers. Jävlar vad länge Kik lever. Okej, bra där. När jävlar vilken mash. Snygg charge shot. Men alltså, jag vet inte, kolla. Det är ingen chatt. Eller, det är Lucky har skrivit en sak. Men vad fan, ska jag sitta och kommentera? Okej, okay, vet du vad, jag ska vara professionell kommentator. Snow låter Gröpet komma tillbaka till ledge. Gröpet punishade med grabs. Jag visste inte man kunde shingra med Samus. Det var inte en grej. Och, oh, holy moly, han sitter och farar skiten i Snow. Vilken jävla man. Full body workout faktiskt, jag byggde sådana där. Wow. Oh, nice. Jävlar. Så du heter inte Gröpet, heter full body workout. Jaja, skit i. Tycker att spelarna borde fokusera på spelet istället för att snacka med kommentatorn. Käften på dig. Ska alltid säga så. Tycker man har Snow. Kommentatorn och spelarna är i mycket... en debatt just nu. Heated debate. Jävlar vad länge. Borde Kik leva så länge? I don't know. Vet någon? Tydligen inte. Och där dör han. Fanna gången på typ 160%. Ooh. Rå jävla grab. Vilken jävla man. Riskerar att... göra saker. Och 1-0 till Gröpet. Är det bäst av 5? Ja, det är det. Ja, det borde vara det. Det är bäst av 5. Snow, vad väljer han? Han har counterpicket. Han har... Okej, han har stadium. Standard. Är det många från GBG som ska till DH? Jag har faktiskt ingen aning. Jag vet faktiskt inte om Nima ska dit. För han har typ slutat med kommentarer nu. Eller han säger det. Dileva vet man inte, men jag antar att han kanske går dit. John ska gå dit. Jag antar att typ några andra toppspelare som typ Soler ska dit. I don't know. Rocky kanske. Fast overall så vet jag faktiskt inte. Jo, jag tror Mjödkungen ska dit. Eller jag är inte helt säker faktiskt. Jag?
Jag tror inte jag ska dit, för det krockar lite med skolan och jag tycker inte det är värt att skippa några dagar i skolan för Smash. Inte just nu i alla fall. Tyvärr. Du då, press any number. Ska du till DH? Just det, var ditt nick by the way, jag har faktiskt ingen aning om vem du är. Back to the match. För tillfället så leder Gröpet med mycket stor procent. Vad fan. Jag vet inte. Det kanske blir jämnt snart. Who knows. Ooh, recovering me nair. Riktigt risky. Speciellt på låg procent mot Sheik. Är det en lurker? All right. Jag förstår. Men jag tror inte jag ska till DH i alla fall. Men just nu så ser det bara ut som att toppspelarna lever och kanske Nima Medkungen ska dit. I don't know. Oh. Snygg edgeguard. Oh! Vilken jävla manlig edgeguard. Eller är faktiskt kvinnlig för en chicken kvinna, men i Ocarina så trodde man att hon var en man i början, för hon är en ninja. Och ninjor är coola. Ooh, rå jävla F-smash. Ah, nej, sitter och laddar charge shot istället för edgeguarda. Ah, behöver inte edgeguarden. Behöver taunts och charge shot. Ooh, hinner han använda charge shoten nu? Eller kommer han bara bli nålad av Gröpets barrage? Snow skriker how to recover från sin sits framför tvn. Medan han blir attackerad av Gröpets Fairs och Fortils. Ja, Fair, F-tilt. Det är vackert. Oh! Var den save? Gröpet skrev thanks for save. Ja, jag vet, men du kanske kunde ha driftat in. I don't know. Vanda, all right. Det såg i alla fall coolt ut att du F-smashade. Måste jag tillägga. Det ser mörkt ut för Snow här. Och han får logga in 2. Jag får fixa honom där. Spelarna. Det här är bäst av 5. Det är alltid bäst av 5 i bracket. När vi kör doubles. Eftersom vi bara kör doubles bracket och sen singles bracket. Men när vi kör pools. Round robin pools. Då har vi bäst av 3 round robin pools. Och bäst av 5 bracket. Not an Hbox fan, but Hbox is sick. Det är han. Han är rätt sjuk. Han är en jävla ballong som flyger runt och vinner majors. Inspirerande. Ooh. Här ser vi att Press Any Number är en subscriber till Liquid Hungerbox. Som är topp 2 i världen. Kanske 1, kanske 2. Who knows? Inte jag. Men vad jag vet är att det här är en mycket intens match. Snow valde Fox. What? Vad i helvete är det här? Har Snow gett upp på sin karriär som samhällsmedel? Och blivit till Fox? Ja, vi får se om det är bra. Jag vet att Gröpet hatar Fox och allt han står för. Så vi får se om det här påverkar hans mentality. Och Snow är känd för att kampa när han har projektiler. Om man ger Snow en projektil så kommer han använda den mycket, mycket väl. Måste jag tillägga. Tyvärr så stunnar inte Fox projektil, så det kanske blir lite segt. Nu ser det grym ut. Leva, Snow har bytt till Fox. Vad tycker du om detta? Spelar Snow Fox nu? Nej, Snow, Snow som tidigare var en Marth main har bytt till Samus nu. För han gillar Samus mer än Marth, antar jag. Ja. Jag sitter och kommenterar solo för jävla idioter som spelar Friendlies. GR4P. Ja, eller hur? Toppspelarna som hade kunnat ge insightful commentary kör AK Nils. Men fan, ska det vara insightful commentary på STS? Nej. Nej, precis. Det har rätt i. Jag sitter och kör typ, jag har dokumentär commentary. Oh, det var fint dock. Riktig jävla man up smash. Clank up. Oh! Okej. Okay. Jävlar vad cool det är Snow. Snow gör mycket bättre med Fox än vad han gjorde med sin Samus.
Åh oh, nej. Oh my god. Fast det verkar som att Gröpet kör walk up slowly and F till. Oh my god. No. Mycket stor meme-kommentar här på STS. Oj, den shine var... Shine, okej. Okay, den shine var lite unorthodox. Gröpet alltså. Gröpet tar... Gröpet alltså. Gröpet alltså. Gröpet. Snow är en man av många karaktärer. Åh, oh, herregud. Och Sid begär ut. No! GS, bra spelat, skulle jag vilja säga. Fast... Nej, jag ska...